Hej, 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 heter Luke, hej. Fantastisk konsert, underbar konsert, jättebra, hej. Hur mår du, hur är det med dig idag, hur mår du idag? Bra, bra. Mår bra. Dricker du vatten? Dricker öl. Make you stronger, make moves long friends. Det är så jävla bra. Det är jävla bra. Jag tror vi tar det. Jag tycker vi kör det.